Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Första träningsveckan är slut och Anton Strålman, ja, hur har första veckan i HV71 varit? Det har varit kanonbra. Det har varit tufft. Lite tester och lite skridskor på slutet också innan helgen, så man känner av det helt klart. Men vi hade också väldigt roligt ute i Hullinge där och känns som en bra start för den här gruppen att komma ihop och ha lite roligt också. Så. Perfekt. Vi börjar där på ispremiären lite grann. Ja, en tuff start för ditt ansikte får man säga. Ja, tycker du det? Nej, ja, men det är sånt som händer. Åker, vet, han blir lite rädd när jag kliver upp där på röd och vill inte ha den kontakten, så han chippar pucken istället. Ja, det är ju så. Annars då, vad har du fått för intryck av HV71 och ditt nya lag så att säga? Nej, men det är jättebra. Bra kommunikation från ledarna. Vi ska väl jobba in lite mer spelsystem och börja på de bitarna nästa vecka, men jag har redan haft en bra diskussion och bra kommunikation kring det, och det känns som det finns bra, ja, dels en bra, vad säger man, struktur till det hela, men också utrymme för kommunikation och idétänk liksom. Och det är väl det man vill. Som spelare vill man gärna vara involverad i hur tränarna tänker och tycker, och det känns som det kommer vara väldigt bra. Annars, hur har liksom din sommarträning varit? Du har tränat själv antar jag? Ja, det har varit lite hackig. Det var mycket förberedelse för hemflytt och sådär. Men jag tycker ändå de sista två månaderna har varit bra. Dominerar ju rätt mycket på fystesten också. Så det visar ju ändå att det finns utan så mycket träning. Det har varit lite tufft med fystester och sådär också. Ja. Hur har det varit? Ja, men det har varit bra. Det har varit bra. Jag har kanske varit lite mer förberedd för vissa tester tidigare, men det var ändå helt okej tycker jag. Jag känner mig själv efter en lång karriär, så jag vet ungefär vart jag står varje dag, så det var helt okej faktiskt, det måste jag säga. Du är många år bakom dig i Nordamerika, så där. Hur ska det bli liksom att komma hem och lira SHL igen och ja, på stor rink och sådär? Ja, jo, men det märker man redan nu att det kommer ta lite anpassning och man får ju läsa av på ett annat sätt. Det finns ju mer ytor. Och det är ju såklart bra. Med puckar är det alltid bra med ytor. Men sen utan puck så gäller det att man gör rätt avläsningar. Och inte hamnar för långt ut kanske. Och det är väl sådana saker som kanske kommer ta lite tid. När man är van vid att det inte finns mycket utrymme. När man är ute på sarg. Och så öppnar man upp världens hål i mitten istället. Så det är väl lite sådana avläsningar som kommer komma med tiden. Men det jag ser fram mest mot det är supportkulturen. Det är den jag har saknat mest i Nordamerika. Det finns inte så jättemycket i vissa arenor ibland, och då kör ju alla och då är det ju jättehärligt, men ibland så är det ju ingen som kör och då är det ju ganska tråkig stämning. Så det ser jag verkligen fram emot. Jag vet ju att HV-fansen är ju bäst, så det är ju ingen snack, så det ser jag väldigt mycket fram emot. Ja, du berättade för mig när det blev klart att du skulle komma hit att du har liksom minnen från ståplatser hos Lundshallen och sådär. Det var ganska mycket folk på ispremiären redan sådär. Fick du en liten känsla redan då? Ja, men man vet ju om intresset. Staden blöder hockey och det är väldigt roligt att spela i en sån atmosfär. Och det vet jag ju grabbarna kände ju förra året också, även i motgång, att de hade ju ett otroligt stöd. Och fixade ju också där. Det var ju mycket tack vare dem tror jag. Så, det är ju härligt. Det är så man vill att det ska vara som hockeyspelare. Det ska vara tufft när det går dåligt och sen får man bara njuta extra mycket sen när det går bra. Så det är det vi siktar på. Härligt. Varmt välkommen till HV. Tack, tack.